Hejsan, Bertram Stenlund Fridell här. Jag tänkte idag visa hur man med hjälp av presentationsverktyget Prezi kan ta en vanlig A3-plansch som några elever kanske har gjort och göra om den till en lite mera interaktiv digital plansch som man sen kan dela med sig på till exempel bloggar och liknande. Jag skapar en ny Prezi här och kallar den för Hav. Klicka på New Prezi. Och efter en stund så får jag då upp en tom ruta här där jag kan jobba. Jag tar och klickar på den här texten och tar bort den. Nu har jag gjort så här att jag med hjälp av min mobiltelefon fotat den här elevplanschen som är i A3-format. Det man ska tänka på när man gör det är att man ser till att ha bra belysning och så inte blir en massa skuggor och sådär. Men vanlig mobilkamera. 5 megapixlar. Jag har fotat den, tagit in den i ett bildredigeringsprogram och fixat till lite, beskurit den lite och fixat till både kontrast och ljusstyrka på den. Jag väljer Insert här i verktyget och klickar på Load File. Sen väljer jag min bild, Hav 2 heter den här, och klickar på Öppna. Då laddas den här upp och läggs sedan in i själva presentationsprogrammet. Det jag sen kommer göra är att jag kommer lägga på en massa osynliga ramar på den här bilden. Och med hjälp av dem sen så kan den som tittar på den här presentationen sen klicka sig fram och tillbaka till olika delar i bilden. Och jag kan även bestämma att man kan klicka sig fram i en viss ordning mellan de här. Här är bilden. Som sagt, inte superperfekt, men just för att visa hur det ser ut. Det här navigations- eller redigeringsverktyget gör ju att jag kan vrida på bilden, jag kan förstora och förminska. Förstora upp den lite grann så här. Här har vi en plansch om havet med lite fakta om havet och vad som händer med havet just nu. Nu går jag bort och klickar på Frame och väljer Hidden. Och det första jag gör är att jag markerar hela bilden som en frame. Det här kommer inte synas sen, men jag kan använda det för att navigera för lite senare. Sen gör jag samma sak igen. Jag klickar på Frame, Hidden och kan sen då markera olika delar. Klickar jag på en ram så får jag upp det här verktyget igen och kan då genom, jag kan till exempel rotera eller ändra storlek genom att klicka på olika delar av den här cirkeln då. Jag fortsätter på det här sättet tills jag har markerat alla intressanta delar i den här planschen. Så där är jag. Nu har jag markerat alla de olika delarna i planschen och justerat och vridit de här olika ramarna. Det jag ska göra nu, det är att ställa in i vilken ordning jag vill att man ska kunna zooma in och bläddra sig fram i den här planschen, om man säger så. Det gör jag genom att klicka på Path. Sen klickar jag helt enkelt på kanten på respektive ram i den ordning jag vill att det ska synas. Jag börjar med den stora här. Går sedan in på hav. Och fortsätter sedan så bygga upp en ordning. Avslutar med att ta stora ramen igen så man ser helheten. Och när jag är färdig så ser det ut ungefär så här. Jag har lite uppritat vilken ordning. Och det här kan man sedan då ta bort och ändra om man inte är nöjd. När jag vill titta på hur det ser ut för de som kommer att titta på den här planschen så klickar jag tillbaka upp här och klickar sedan på Show. Och då när jag för muspekaren över de här olika delarna i planschen så ser man att de skuggas lite grann. Jag kan alltså klicka på en del där och då zoomas just den biten in. Klickar jag igen så zoomas jag ut. Och då kan jag hålla på fram och tillbaka och själv välja vilka delar jag vill se. Men jag kan också då följa den här,
ordningen som det är tänkt. Då tar jag och trycker på höger pil. Så kommer jag då flytta mig fram i den ordningen. Nu hade jag tagit mig igenom här redan. Jag kan backa tillbaka lite snabbt genom att trycka vänster. Här börjar vi. Jag trycker höger pil. Så flyttas jag runt och nu ser ni att den här bilden är ju inte... Det är ingen bra upplösning på bilden, men det här kan man ju alltså laborera med och ställa in och fixa med. På det här sättet så kan man då visa upp en plansch som är gjort på analogt sätt, men ändå visa upp den digitalt.